God morgon internet. Idag blir det en kort en sak idag för att jag håller på att tappa rösten och jag vill hinna få sagt det här innan den försvinner helt. Jag tänkte vi skulle prata om Google och artificiell intelligens, för Google älskar verkligen AI och de gör ett enormt arbete på det området nu. Väldigt specifikt idag så handlar det om en utbildningsinsats de gör som vi alla kan ta del av. Så häng med här. Men innan det, lite lättsamt. Gå till Google och så googla på Google AI Cat Doodles. Då får ni se ett exempel på hur man använder lekfullhet också i sitt arbete med att utveckla artificiell intelligens. Det är skitrolig läsning. Ni bör hamna på en artikel på The Verge som beskriver det här arbetet med Cat Doodles och maskinlärning på ett fantastiskt sätt. Anyway, när ni har läst den så ska ni gå till adressen ai.google. Alltså webbadressen ser bara ut på det viset, ai.google. Och då kommer ni en sajt, till en sajt som har funnits ett tag där Google har samlat en massa resurser runt sitt arbete med AI. Så att man, där finns länkar till TensorFlow och man kan ladda ner programvaror. Man kan läsa dokumentation, man kan se exempel på vad andra har gjort, man kan testa och programmera lite maskinlärning själv och så vidare. Alltså ett jättebra material. Men det nya nu är att man har lagt till en flik som heter Education. Och under Education så finns då inte oväntat allt utbildningsmaterial samlat och det är helt makalöst bra. Bland annat så har man lagt ut en hel onlineutbildning som heter MLCC. Det står för Machine Learning Crash Course. Och det här är en utbildning som Google inledningsvis körde internt. Man har alltså rullat igenom 18 000 anställda internt genom den här utbildningen. Och kunnat konstatera då att det här funkar så bra så att nu vill man att hela världen ska ta del av det istället. Och det är ju naturligtvis inte bara av vad ska man säga, ideologiska skäl, utan det är ju för att man verkligen vill dammsuga marknaden, se till att alla som överhuvudtaget har någon begåvning på maskinlärnings- AI-programmeringsområdet hittar dit där via Google och därmed liksom tar en kontakt med Google när man letar efter en anställning sen. Det här är rekrytering. Men bonuseffekten är ju att vi allihopa får tillgång till ett alldeles fantastiskt material. Och ni kommer väl ihåg Hugo Falk, var 12-åringen som programmerade sin egen skolapp. Han lärde ju oss att det viktigaste idag är att vi lär oss att lära oss själva. Och det här är ett fantastiskt exempel på det. Bara lite grann om MLCC. Det är alltså en utbildning som tar ungefär 15 timmar att gå igenom, räknar man med. Det är interaktiva lektioner, det är föreläsningar ifrån Googles forskare på området. Och så är det över 40 övningar som man tar sig igenom och gör själv. Jag ska säga, jag har kikat lite grann på det här. Man behöver ha en hyfsad mattekunskap och det är bra om man kan lite grann om programmering sen tidigare. Det spelar egentligen ingen roll vilket språk, men kan du lite Python och så är det bra. Men du kan ta dig igenom den då. Och det är en fantastisk resurs tycker jag. Och det är bara ett element av det som finns där. Gå och kika på det här. Kika på och fundera på om du inte kan hitta 15 timmar att lägga på och liksom tröska igenom den där kursen. Eller fundera på om det inte finns någon annan resurs på den här sajten som du skulle kunna lägga en eftermiddag eller en helgdag på. För att se vad som händer med ditt huvud. Och när du har gjort det sen, om du har en anställning, jobbar någonstans eller om du studerar någonstans eller så. Ta med dig också det här mindsetet ifrån vad Google gör här, där man bjuder så frikostet på sin kunskap och sitt material och sina resurser. Och kika lite grann på hur ser det ut hos oss? Hur frikostiga är vi? Jag tror inte att vi kommer att bli så imponerade över det vi ser hos de allra flesta svenska företag. Och det är lite beklämmande faktiskt. Så vi började på en high note med Google AI Cat Doodles och så slutade vi på en lite lägre uppmaning personligt till dig att ta dig lite tid att studera AI och personligt till dig, titta på ditt företag, hur generösa är ni jämfört med det Google pysslar med. Lärdomar, nu känner jag, nu är tiden knapp här. Jag ska säga tack så mycket, jag heter Joakim Jardenberg, producerar en sak idag varje vardagmorgon. Med benäget bistånd från Bredband 2 som är internetoperatören som gärna lyssnar när andra snackar och hjälper till att sprida det goda ordet runt varför internet är en bra sak. Tack också till Contentor som hjälper till att texta det här materialet. Så fram emot lunch så finns det på både svenska och engelska på både Facebook och YouTube. Visst är det fantastiskt. Och det här var fredag. Det är dags att krascha, försöka läka halsen och bli frisk. Och så ses vi igen på måndag.
Och då är det väl En sak idag nummer 159 på måndag kanske. Något sånt. Tack för denna veckan. Vi ses i kommentarsfältet. Tack.